det. Jag hade ju ett manus som var färdigt, tyckte jag. Och som var redo att nå läsarna. Så att jag ringde upp förlagen igen och sa till dem att ni kan kasta mitt manus för jag ska satsa själv. Jag heter Emelie Skepp och jag är författare till kriminalromanen Märkta för livet som jag gav ut på eget förlag. Och jag gjorde det så framgångsrikt att jag idag är Sveriges främsta egenutgivare. När jag fick svaret att de inte hade haft möjlighet att granska mitt manus så började jag fundera på att vad händer om alla förlagen säger nej till mig? Och jag tog reda på precis allt jag kunde om det här med egenutgivning. Som egenutgivare är det viktigt att ta hjälp av de som kan. Vill man nå ut med sin bok så kan man inte göra allting själv. Man ska inte göra sitt omslag själv. Man ska inte redigera sin text själv. Utan det gäller att ta hjälp av experterna. Och det är svårigheten med egenutgivning. För de absolut bästa personerna egentligen är knutna till traditionella förlag. Det svåraste är att du inte bara ska skriva din bok utan du ska också vara din egen säljkår, din egen distributionskanal, din egen ekonomiavdelning och sköta alla de här stegen. Det tar ju oerhört mycket tid. Många tycker att det är väldigt kontroversiellt och till och med rätt provocerande att Bonnierförlagen väljer att lansera en självpubliceringstjänst. Dessutom tycker de också att vi utmanar den traditionella förlagsverksamheten. Vi på Type&Tell tror att många bär på en berättelse som är värd att dela. Och jag personligen tycker att det är en otroligt positiv utveckling att så många vill skriva och sprida sina texter. Vi vet av erfarenhet att bra böcker tar tid att skriva och det kräver oerhört mycket arbete. Så genom Type&Tell vill vi erbjuda våra användare den kunskap och expertis som Bonnierförlagen har förvaltat i generationer. Och jag är övertygad om att ju fler skribenter som får möjlighet att realisera sina drömmar och hjälp på vägen mot självpublicering, desto fler begåvade författare kommer Sverige att få.